gädda eller så är det en... Nej, det är nog en gädda där, va? Det är nog en liten, liten jävel alltså. Är det en abborre? Det är nog en bättre abborre här. Kul och småspöd. Jävla varg han är. Se på ett hopp eller något. Ah, kom igen, nu har du ett seger för. Du är ju trött nu.